Oj, vad mycket som har hänt i den här stan på 1000 år. En massa omöjliga saker som sen har blivit alldeles möjliga och alldeles verkliga. Ibland över hela världen. Det kanske inte finns några gränser för vad vi kan åstadkomma i Västerås tillsammans. Har du tänkt på det? Låt mig ta några exempel. Vi är sedan många år absolut bäst i Sverige på att behandla tjocktarmscancer. Vi är med och gör stora genombrott inom bröstcancerkirurgin. Framsteg som räddar liv och hälsa över hela världen. Vi har varit med om att revolutionera forskningen kring ungdomars hälsa. Vi har faktiskt hittat de bestämda gener som ökar risken för depressioner som vuxen. Eller kriminalitet. Eller alkoholism. Vad ska vi inte kunna klara av i framtiden? Det kan ju bli vad som helst. Eller hur? Vi fortsätter att slå världen med häpnad inom automation och robotik. Snabbare och klokare maskiner som till exempel kan prata med varandra och dig. Och många av de spänstigaste hjärnorna inom kraft och energi jobbar just här omkring. Och hela världen vill veta vad de hittar på. Den här mannen och hans kollegor jobbar till exempel med en idé om att bygga solkraft i Sahara som kan ge el till hela Europa. Du kanske känner igen honom från affären. Kanske gick ni i skolan ihop. Det börjar ju i skolan. Allt det här vi pratat om. En skola som ger barnen de allra bästa chanserna att växa. De utvecklas i miljöer som tycker om nya idéer. Miljöer där nya idéer är själva meningen med verksamheten. Och det kan räcka hur långt som helst. Och det kan bli vad som helst. I framtiden kommer våra barn tillsammans med alla andra pigga hjärnor runt om i världen göra att den här stan blir alldeles full av, ja vadå? Världsledande kunskap. Det är en möjlighet. Det är kanske just den vi kommer leva av i framtiden. Det är vår chans. Och den passar oss. I Västerås är vi bra på allt det där som får kreativiteten att blomstra. Här är vi bra på att agera, reagera, tycka och tänka. Här finns träffar, möten, krockar och kontraster. Och det är just den här mångfalden som är vår största framtidsresurs. Det är den som vi ska bygga, öka, vårda och älska. För att det är just dessa krockar mellan individer som får så mycket nytt och påhittigt att hända just här. Men den där frihetskänslan vid vattnet då? Är inte den också en del av hemligheten? Ja, folk som inte bor där, de brukar ju stå där vid strandkanten och andas så där djupt och flina. Men titta, Sveriges största småbåtshamn. Ja, ligger inte den i Göteborg? Nej, den gör ju inte det. Och då kan man bo så där. Det går väl inte att bygga om hela stan? Jo, visst kan man det. Och kan vi vända stan mot Mälaren så måste vi kunna göra Mälaren till en del av stan. Vad tror du? Ligger det äventyrshotell för dykarturister under ytan? Arbetar vi på flytande kontor och hoppar i sjön på lunchen? Går det linbanor mellan öarna och stan? Allting är möjligt för oss. Ändå är det inte det här sköna andra tänker på när man säger Västerås. Vet vad de tänker? De tänker H&M-butiker. De tänker smarta industrirobotar. Snabba tåg. Handelslogistik. Hockeyspelare. Forskare och kärnkraftsteknik. Västerås krafter liksom sprider sig över hela världen. Det är därför de blir så paffa när de kommer hit. Allt det där internationella, samlat kring den här glittriga lilla viken. Och en del blir kära. Jo, det är säkert. De blir kära i vår stad. Hit kommer de för att titta på vårt avancerade stadsnät till exempel. Det är bara Dubai som har ett som är bättre. Hit kommer universitet från Indien och Kina för att samarbeta med Mälardalens högskola om innovation och hållbar utveckling. Hit kommer de för att kolla hur vi gör drivmedel av våra sopor och i biogasanläggningarna. Här. Här hittar de ett ställe där spetskunskapen, njutning och mänsklighet liksom lever tillsammans. Ett ställe där företag, föreningar, grupper, organisationer energiskt samverkar för att göra vår stad till en framgångsrik stad.
Vi tar det för givet. Men för dem är det märkligt. Och de frågar oss, hur har ni gjort det här? Och svaret är att det är omöjligt. Mycket av det som sticker ut med vår stad både förr och nu går egentligen inte att göra. Men vi har gjort det i alla fall. Tillsammans. Och tillsammans är det nu dags för fortsättningen. Hur ser ditt liv ut i Västerås 2026? En del har sagt att de drömmer om en stad där man tryggt kan vandra barfota hem i sommarnatten. En del säger att man vill att Västerås ska bli den stad i Sverige som säljer minst Alvedon. Andra drömmer om att vi ska lösa jordens energiproblem för gott. Vad drömmer du om? Känn efter. Oh, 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 oh